närmare en spets. Roget gör det jättebra och nu är det ett jättefint läge. Vilket mål hon gör! Felicia Felicia. Hej. Hur är läget? Det är bra, tack. Det är bra. Idag så sagt ska vi träffa nästa United-profil som är Felicia Rogic. Många United-fans blev väldigt skära glada över att du nu har förlängt med United. Hur känns det i och med att du är en av några riktiga kulturbärare i klubben? Det känns jättekul. Framförallt är jag själv väldigt glad över att ha förlängt och få stanna ett år till. Och sen känns det, när man tänker på det, ändå ganska stort och bra att det är flera som är glada att jag stannar. Och jag har faktiskt känt den reaktionen på väldigt många liksom av små kommentarer eller folk som har skrivit eller liksom kan komma fram och säga att de tycker att det är kul. Så att det får man lite extra energi av, så att det är bara roligt. Mm. Hur skulle du förklara 2020 års version av United om du ser till vår trupp jämfört med andra år? Min spontana tanke är att det är en ung trupp, men å andra sidan så har ju jag blivit äldre. Jag har, skulle jag säga, en ny roll i United nu, när jag är bland en av de äldsta. Och när man har varit i samma klubb länge, även om jag hade ett litet uppehåll från United, så måste man komma ihåg att man också själv växer. Liksom, jag måste växa in i den här nya rollen. Men ungt, men ändå att det liksom är fullt möjligt att vi fullföljer det som vi påbörjade förra året. Mm. Har du några konkreta råd som du vill ge till andra yngre talanger? Vad krävs det egentligen för att nå den allsvenska toppen? Klyschigt, men träna. Alltså fortsätta träna. Sen tror jag att man ska ha tålamod. Det är liksom, man ska komma ihåg att det är väldigt få som går spikrakt uppåt från en väldigt ung ålder, utan att man ska ha tålamod, man ska låta det ta tid. Och sen, nu det här året fyller jag 27 och nu känner jag mig som en etablerad allsvensk spelare. Det är liksom inget som händer på en natt. Mm. I augusti, september förra året så blev du uttagen till Åbos damasvenskans bästa spelare. Hur kändes det kvittot på en rätt slitsam start på 2019 års serie? Jättekul. Alla som följer serien vet att det finns ju bra spelare i alla lag. Och få den utmärkelsen är en riktig boost för självförtroendet. Det är det. Och sen också kul att man kan sätta United på liksom den allsvenska kartan. Att man får lite blickar hitåt, för det är ändå liksom klubben man spelar för som man vill att det ska gå bra för. Mm. Bra. Nej, men tack så mycket, Felicia. Tack så mycket. Och stort lycka till. Tack. Tack. Thank you.